Ja, det blir förlust mot Hagunda med 8-5 står det på tavlan. En match där Visby IBK såg lite sömniga ut de första två perioderna. Sen vaknade man till, man plockade fram hjärtat i den tredje. Kimmo Eskelinen. Ja, det blir förlust 8-5. Jag tycker ändå att det kändes ganska bra i slutet av matchen, i alla fall den sista delen av tredje. Vad säger du? Ja, nej, det är rätt. Vi har ju, de slår ifrån sig i 20 minuter egentligen. Vi pressar på så gott vi kan och försöker hämta in upp underläget. Men vi kommer inte hela vägen i mål och de får göra alldeles för billiga mål på oss. Vi får slita mycket mer än vad de får göra för sina mål. Men det känns lite som att det är väldigt få skott av Visby skott som går mot mål och blir ett klokt avslut. Det är mycket att spela runt när man kommer in i framför mål. Ja, det är så. De backar hem och satsar på kontringar och då är det svårt att skjuta förbi fem gubbar. De sitter och slänger sig för livet varenda gång vi hamnar i skottvinkel. Så att de gör ett väldigt bra försvarsarbete, det får man inte ta ifrån dem. Samtidigt så är vi lite för omständiga i passningsspelet. Det blir ganska mycket att vi tar in bollen istället för att söka direktpassningar och då blir det enklare att försvara. Vad sa ni den andra pausen inför tredje? För det kändes ändå som att man kunde se en liten förändring inför tredje perioden. Mika påtalade att vi ska ta fram det som sitter innanför bröstkorgen där och pumpa lite. Det var lite för dålig energi i två perioder tycker jag. Vi blev lite bekväma och de får göra enkla mål och vi börjar hänga lite med huvudet. Så att det handlade mycket mer om att få in energi och bara ut och springa och köra av sig. Och det, jag menar, hade vi spelat så hela matchen så tror jag inte att Hagunda orkar stå emot. Nu blir det ju förlust, men vad kan du ta med dig av den här matchen? Inställningen, jag tycker ändå vi gör ett bra jobb. Alltså vi ser ju här i sista perioden vi verkligen pumpar på dem. De slår ifrån sig hela tiden och de målen de gör i sista perioden är ju tillfälligheter och är någon i öppen kasse och lite sådär. Så att vi får ta med oss det kriget vi gjorde i sista perioden. Det var bra. Tack så mycket. Tack.